välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Hej och välkomna till denna video. Som egentligen blir en kortfattad lite Brittas vinterprojekt kan vi kalla det. Här ser ni lite av det. Och här ser ni lite av det. Det här är ju den vanliga pressen som jag har gjort själv. Den stod ju här med massa lådor. De är borttagna. Den där ska nog inte vara där. Den är därför nu. Det här funkar skitbra med pressen där. Det funkar kanon när man pressar och man kan nu mecka bil utan att det är vägen. Det här är ju en update på garaget. För så många har undrat det här rummet som Britta har gjort. Så det här har Britta fixat. Så här öppnar man nu och just där, jag måste börja i rätt ände. Så här var det förut. Exakt så här. Men jag satte för en OSB där. Ja, det var inte de här plankorna just för de här var ju ruttna. Så jag satte för en OSB och det här rummet här bakom var det en massa trädgårdsmöbler, sån här bös som liksom inte, man tar aldrig ut och man använder dem inte. Så det var tre last till tippen med släpkärra. Och nu är det så här. Då öppnar man här. Så får man sätta upp dörren. Och det här är ju lite för små tomtar och troll. Det är väldigt lågt i tak här. Men det är ganska mysigt här inne faktiskt. Så här inne har vi då Britta fixat. Rum fanns ju som sagt, men hon har ju... Vi ska zooma ut lite. Nu vart det mörkt istället. Rummet som sagt fanns ju. Så det här var ju... Men dörren här var ju under all kritik. Så det är en innerdörr från Björns arv till och med. Det är min kompis gamla kontorsmöbel. Britta har gjort ett bord här. Det står min hemmagjorda fräs. Här kan jag sitta och slipa och löda lite. Mercedes-Benz E-klass. Ja, som ni ser, det finns ju mycket att önska. Det hänger massa saker löst överallt som vi ska fixa. Här är ju den här uppställd här nu, för nu är det så varmt. Den där har vi haft och värmt med. Mopedlyften står i detta nu här inne. Tanken är att den ska kunna vara här inne som ett långtidsprojekt. Och det här är ju min Dakota 3000 som jag verkligen tycker om. Så den har blivit kvar liksom. Men den har fel sidokåpa så det kommer komma in någon film när vi byter den. Men det är ju inte aktuellt just nu. Nu står den bara här mest för... Studiesyfte för er. Det är lite trångt. Som jag sa. Jag har hämtat en gratis på Marketplace. Bortskänkt en kontorstol. Så jag kan sitta här och mecka med fin mekanik kan man säga. Ett blästerskåp som jag köpte när jag köpte lyften. Nere långt åt helskotta iväg. Kommer inte ihåg vad det hette. Det är ett vanligt blästerskåp med en vanlig utsugsfläkt. Inget konstigt där. Man får ju dra in kabel och så när man ska... Kabelslangen när man ska köra blästen. Lite gamla kontorsmoduler skulle slängas. Här är ju lite mina brotchar, lite av sprayfärg, slangar, skruvsortiment. Lättare verktyg, givetvis Mercedes grejer. Lättare verktyg för att mecka moped. Så här inne blir ju lite av våran mopedverkstad. Så här kommer ni få vara med mig oavsett vad ni vill eller ej. Då ska jag dock fixa lite bättre ljussättning och sådär. Det har vi ju inte nu. Utan här hänger då överblivna verktyg som Britta har sorterat upp som vi tänkte att det kan bli en verktygstavla här inne. Gjort på hålbarad masonit. En slagskruvdragare, den passar ju som alltid allo på mopeden. Man behöver oftast inte ha den stora som jag har. Den drar runt med en 150 Newton men det räcker gott till mopederna. Jag kör ofta som en kvartum. Det är ju, vad ska vi säga... Remmarna hänger på baksidan där. Ni kommer ju som sagt vara här inne så det här är inte tänkt som någon film. Det här är bara tänkt som en visning för er som har alltså frågat om det här rummet. Det ska bli lite myspys här inne för oss och mäcka mopeder på vintrarna är tanken. Men Britta har gjort ett storjobb här och renoverat väggar och hållit på för det var ju väldigt dåligt. Alltså. Det var ju därför jag inte har gjort något åt det här rummet på grund av att det var så förfallet. Men hon har gjort det bästa hon kan av situationen av Linus sophöga byggmaterial. För vi har ju inte köpt något byggmaterial kan jag säga, utan det har vi tagit där vi har. Så det får stå för mig. Golvet var jävligt fräscht så det lät vi bara vara. Vi öppnade och tittade under och det var fräscht allting så det var ingen fara. Hon klädde in den här gamla murstocken som finns där som idag inte används. Det finns ingen kamin eller så till den heller. Och här nere har jag ett litet materialställ. Där håller jag på att fylla på med mina aluminiumbitar. Här ska jag ha de här fina svarvämnena tänker jag. Här är tomt. Jag tror inte det kommer vara tomt i Linus anda och Britta anda så länge till. Här uppe är några gamla, jag vet inte vad det är, men några gamla lådor hon hittat till en överskåp som är förvaring. Så det här rummet är ju lite av mest förvaring, men även mopedmek då. Så här inne ligger ju fantastiskt mycket bitsar och grejer om man vill ha det. Och det finns ju mopeddelar.
förgasare blandat, bing, push, handtag. Ni kan läsa själva, men ni ser det, det ska sorteras. Det är dit vi vill komma. Sen insåg vi ganska snabbt att, ser ni vad som har smugits ner där då? En dieseltestare till. Med bättre mätare än den vi har där. Ja, mer om info om den kanske kommer också. Men det vi insåg direkt var att vi ville ju bygga med det vi hade. Vi ville ju inte ändra om liksom någonting. Så det blev ju väldigt litet redan från scratchrummet. Nu står mopedlyften, inte den här inne, då blir det bättre. Den är också har jag som arbetsyta ibland när man vill måla någonting och lägga upp och vänta och sådär. Dörren var ju som satt här, den var exakt så här stor. Så den är ju typ 150. Den var ju väldigt rutten. För den var ju bara satt en skiva över liksom, så att man skulle kunna måla. Liksom. Så det skulle se bra ut. Så det här är mina grannars gamla bastudörr som de skulle kasta. Och sen är det bara ett enklare lås här som man kan stänga. Så det var väl en kort uppdatering på det där rummet. Vi valde att inte filma själva bygget av rummet på grund av att det var vinter, kallt. Britta gjorde det lite då och då. Jag var inte alltid med. När jag var med så gjorde vi det ihop. Jag tänker att ni får se så mycket av det här rummet ändå. Så vi låter det bara vara så. Du fick en update. Det var en kort update. Men om man gör så här och går in här så ser man. Det ser så mysigt ut här inne med den här pushen tycker jag. Och det här gamla golvet. Där ska jag försöka hitta plåthutsar att sätta under. Så att jag kan ha lite mera fack och förvaring. För det är förvaringen som är problemet. Och just det, vi kanske ska visa. Ni är ju lite nördiga som jag. Många av er. Så här har vi nu all litteratur. Mercedes. Verkstadshandböcker. Permar. Och här har vi felkonstatorer. Kommer ju inte vi använda så mycket. Vi har ju inga sådana bilar. Så att, men jag sparar dem i alla fall. Så det är ju nördigt. Jag har fått av en kompis när bilder. De har satt upp. Så det kommer utvecklas mera. Så därför så vill jag heller inte spoila för mycket hur det ser ut. För då blir ni besvikna. För det kommer ändra sig hela tiden. Så är det med Britta och mig. Vi ändrar oss. Vi tycker nej, den där skulle vara där. Nej, den där skulle vara där. Och då ändrar vi på det helt enkelt. Så att ja, det är väl updaten på The Garage. Tor The Garage av Björklund en gång. Och det här är väl Tor The Linus Garage. Så där inne har vi den lilla mancaven. Tack för att titta. Hoppas du gillar det. Eller ja, mancave, det är ju Brittas också så. Allas cave. Hoppas du gillar det. Tack och hej. Ja, ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar den. Gilla, dela, prenumerera dina vänner. Så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö.